Godis. Vi knackar på dörren. Andrea och Loke, hoppas ni har en mysig morgon. Jag har gömt påskägg till er här hemma. Varsågod och leta. Glad påsk önskar påskharen. Påskharen? Har hon varit här? Kolla, kanske under sängen. Likadana. Hallå! Får jag låsa? Här är den. Då får jag låsa. Jag vill Kinderägg. Kinderägg. Bubblor! Marshmallow. Jag tror det är marshmallow. Wow! Godisar! Kan det är godis? Tycker den ska vara här. Så, då blir det fint. Wow! Lollipop. Det går bara på väggen och där kan den ligga. Wow, I have bubblor in. Wow! Det där var min. Ja. Det kommer min klubba. Ja. Åh nej, jag förstörde det. Det är då på Ja. klubba. Det är bara.
Jag fick såna. Jag fick där. Loke åkte skridskor där. Jag tar det. Vet inte. Titta vad om jag gör det. Det här var ju mina. Candy. Ja, candy. Candy.